Tjenare Hans. Är vi det? Hej, hej. Hej, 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 hej. Vem är Jan van der Waal? Det är en hästägare från Holland. Han är en liten uppfödning och en bra hästägare. Han har två hästar hos mig. Isan och den här. Och hur svårt eller enkelt är det för dig då som holländare att få holländska ägare att flytta sina hästar till Sverige? Svårt blir det inte. Ja, men de flesta holländare har väl skickat sina hästar till lite större tränare kan man säga. Så sen, men vissa landsmän har ju satsat på mig, så det är ju väldigt tacksam. Berätta om Gerben som gjorde tredje starten i din regi ikväll. Nej, det är en jättefin häst. Han har utstrålat klass. Och det är nog egentligen ingen spetshäst egentligen. Han väntar nog, men han är ju ganska lat och bekväm. Och varvet kvar var jag. Han bara, jag gick så över backen. Han nästan snubblade det varvet kvar. Då fick jag ju, men sen var det lugna gatan. Men hej, det är en härlig häst. Vad känner du i honom då? Han har allt. Han är startsnabb nu. Fattade han inte riktigt från spår 2 att han skulle öka från start. Men han har allt. Han är speed, han är lugn och han har allt. Hur höga tankar har du om honom? Ja, mycket. Ja. Det har alltid varit en snackhäst i Holland och Tyskland. Som sagt, det är inte jag som har gjort jobbet det här. Det är Jon Offringkran, kille från Holland, som har kört in han och gjort hela jobbet. Så han gjorde ju grovt jobbet och sen är det ju jag som nu får äran. Men jag tror han kan bli riktigt, riktigt bra om han håller fräsch och så vidare. Så, men han kan bli riktigt bra. Kan det här vara liksom den reklamhäst som kan dyka upp i årgångslopp? Det är ju, finns några, även om inte han är svensk ödde. Ja, nej, men det tror jag absolut. Han besitter alla egenskaper och sen som sagt, det är tysk född, så får se vart han kan starta, men framöver får han ju starta på V75 också, så han är bara 4 år också, långt ifrån färdigt. Han är ju väldigt stor fortfarande och han måste växa ännu mer i sin kropp, då blir han ännu bättre. Stort grattis till detta. Tack så mycket.